Tack så mycket hörni. Och ett stort tack till, först ska jag säga ett stort tack till de mellan 300 och 400 000 svenskar som har valt att idag lägga sin röst på Liberalerna. Ni har givit oss ert förtroende och vi kommer att göra allt vi kan för att leva upp till det förtroendet under den här mandatperioden för att stå upp för de liberala värderingarna. Och jag vill tacka er alla, ni som är här men också alla er som nu sitter hemma och tittar på tv-apparaterna men som och följer detta, som har gjort stora insatser för att detta ska vara möjligt. Valarbetare, kandidater, medlemmar, volontärer och alla också våra anställda medarbetare som har jobbat och gett hjärnet dygnet runt under lång tid, men allra mest de sista veckorna och månaderna, för att genom samtal med människor övertyga väljarna om att rösta på oss. Det är så att vi har den här gången, vårt parti har de tre senaste riksdagsvalen noterat ett påtagligt minus i ett antal val. Det gör vi inte den här gången. Det är så för oss alla, tror jag, för er och för mig och för alla, att vi hade hoppats att det där plusset som vi har skulle varit större idag. Så är det. Men vi har brutit en nedåtgående trend och det är från det nu vi ska bygga vidare framåt. Dessutom ska man komma ihåg, och det gör vi här, att det är bara ett par månader sedan som vårt parti var uträknat av många. Vi hade mätningar här före sommaren och på försommaren där vi låg runt riksdagsspärren och många sa att det där partiet kommer att trilla ur riksdagen. De kommer inte få något stöd. Sen dess, och det är ungefär tre månader sedan, så har 100 000 människor tillkommit och valt att rösta på oss. Och det är tack vare de insatser som ni har gjort och som vi har gjort tillsammans i samtal med väljare, samtal för samtal, för att övertyga människor. Ungefär 100 000 människor har under denna valkampanj gått från andra partier till vårt parti. Det är det som är en effektiv valkampanj. Men det här valresultatet är sammantaget för Sverige bekymmersamt. Och nu pratar alla här i tv-sofforna om regeringsfrågan och den ska jag återkomma till. Men det finns en fråga som är ännu mer bekymmersam. Och det är att extremistpartierna, ytterkantspartierna, har stärkts påtagligt i detta val. Det gör naturligtvis att samtalsklimatet i Sverige blir mycket mer polariserat framöver. Det har det ju varit under valkampanjer också. Men det kommer ju också att leda till att de högernationalistiska krafter som nu har gjort en stor valframgång ikväll och som känner gemenskap med likadana krafter runt omkring i Europa, det blir ännu mer våra ideologiska motståndare. De har varit där hittills nu, men det blir ännu viktigare att stå upp för de liberala värderingarna gentemot dem under de kommande åren. Då ska ändå sägas detta, att före sommaren så var det stora prognoser på att Sverigedemokraterna skulle bli det största partiet i riksdagen. Det har de inte blivit idag. Sen sa man att de kommer att bli näst största. Sen sa man att de skulle bli näst största. Det har de heller inte blivit. På tv-bilderna här så jublar de över sin valframgång och det kan de väl få göra, men sanningen är att de är rätt så besvikna, därför att de hoppas en ännu större valframgång, och skälet till att den har uteblivit, skälet till att de har pressats tillbaka, det är att de har tagit kampen för den liberala samhällsmodellen gentemot denna högernationalistiska. Den rödgröna regeringen har idag gjort en stor valförlust. Det finns bara en enda rimlig slutsats av detta att dra, och det är att Stefan Löfven imorgon bör gå till talmannen och lämna in sin avskedsansökan.
sen händer är ju, och det föreskrivs i vår grundlag, det är att talmannen inleder förhandlingar och det med partierna. Och det är ju så att det är ett komplicerat läge. Vår uppfattning är att alliansen ska hålla samman. Alliansen ska ha en ledarroll i detta arbete som nu för att bygga en ny regering. Men att det också krävs en förankring över blockgränsen. Vi behöver en alliansregering. Men med den mandatställning som det nu ser ut att bli, och jag vet inte, den ändras hela tiden, men och blir alliansen störst, då är det enklare. Men blir det inte så, då blir det mer komplicerat. Och då skulle jag har sagt i hela valrörelsen, och jag tänker säga samma sak efter valet som jag sa före valet. Jag vill ha en alliansregering, men det kommer inte ske i samarbete med Sverigedemokraterna. Snart inte stå här längre, för vi har ett land att regera. Tack ska ni ha!